Tjena tjenare! Nu är det ju så här att jag har köpt en julkalender, adventskalender med 25 luckor från Chili Klaus julekuler. Den här Chili Klaus då, han är en jävel på chili och tycker det är väldigt roligt att blanda godis och chili. Så i den här kalendern så har han en del av sina sådana här chili-godisar i varje lucka. Så att jag tänkte jag ska dokumentera varje lucka, så får vi se hur stark det är. Och jag ska gissa vilken skala jag tror det ligger på, som det står här nedanför. Det finns 1, 3, 4, 6, 9, 12 och 15. Då 15 är starkast och 1 är svagast. Och det här ska bli skitkul. Får vi se hur det blir. Och sen har jag förberett med glasmjölk som jag får använda om det blir alldeles för starkt. Jag börjar idag med lucka 1 som jag faktiskt har småöppnat lite redan i morse. Ja, men titta. Och här står det då lime bolcher eller någonting där. Då är det som lite hård polkagrisaktigt godis som smakar lime. 4 små bitar. Då får vi se hur kul det här blir. Nu ska jag få upp det. Det är ju hårt godis. Så kanske ta en stund innan det händer någonting. Jag tar en liten också. Ja, måste kan. Ja. Mm. Nu smakar lime i alla fall. Nu hörde jag. Lime och citron alltid. Men inga styrka annars. Ingenting. Ja. Mm. Ja, men nog inte stark överhuvudtaget. I så fall var den väldigt mild. Jag känner ingen chili eller styrka överhuvudtaget. Nej. Det har de gjort väldigt enkelt. Så jag säger att detta är nummer 1. Detta är Nordens svagaste av dem. Känner ingen styrka överhuvudtaget. Men ja, mjölk är gott. Hello.